Halleluja, där är vi. Vi befinner oss nu på Stockholm, Drottninggatan. Det är 33 grader varmt. Och du har mössan på er, det är bra. Varför inte? Men så här är det. Vi har träffat på några grabbar på vägen. By the way, jag skulle bara vilja kort. Vem är du? Jag heter Frank. Du är Frank och du? Jag heter Elias. Elias, ja. Det är inte du som har rappat. Det finns det, kommer ihåg, det fanns en Frank som rappade på 80-90-talet. Med Zlatan, han heter väl Frank? Oh. Kommer du ihåg han? Han var 7-8 år eller något. Men det är inte du? Nej. Okej, vi fortsätter. När jag stod här så tittade du på mig och så här, och så tänkte du om jag var en sån evangelist. Och jag brukar säga så här, jag förespråkar Jesus, att han är Herren, att han är kung. Jesus har en epitet som är konungens konung. Han är king of the king. Ja, och när jag säger Jesus, vad säger du då? Vad är han? King of the king. Han är king of the king. Vill du att han ska vara kung i ditt liv? Ja. Vill du att Jesus ska vara kung i ditt liv? Ja. Vet ni hur vi gör då? Vi kan kort be bara. Vi bara ber kort här och nu. Himmelske fader, vi bara ber till dig. Du är allsmäktig, stor att kunna göra precis vad som helst. Nu ber jag för de här grabbarna att de ska få lov att träffa dig genom andra människor, genom uppenbarelse på olika sätt. Men jag ber dem att de i sina hjärtan ska få ljus, de ska få kraft. De ska få kraft verkligen att stå mot mörka frestelser och tokigheter. Så därför ber jag om att de ska få lära känna dig, Jesus, och få dig i sitt hjärta. Och att du verkligen ska vara king of the king på riktigt. Det ber jag för. Och Gud välsigna er sommar, era familjer och era sommarlov. Jesus är Herren och han älskar er. I Jesu namn. Amen. Peace.